Mr. Torres. You're not pretending to evacuate the control room or reaching the evacuation button. Martinsson på tredje platsen, Jim Jansson på fjärde platsen, Martinsson försöker ta i kapp utför backen här. Fortfarande Jansson för Martinsson. Andersson på tredje platsen och sen på fjärde platsen. Krattor rycker ifrån och får ett par meter. Sen tjockar man och kommer ner in i målhanget. Båda går det vanliga spåret. Och sen från fjärde platsen först upp i åkern. Därmed tappa en placering. Nu tar Jansson under det första värdet också. Jag tackar för att jag har fått prata. De är jämsides när de kommer fram här. Det är Martinsson upp till täten. Allt riktningar och Jansson handlar alldeles för långt ut till sidan nu. Tappar ner till andra platsen. Andersson försöker attackera. Jim Jansson, vad ska du kunna göra då? Klara Andersson vill lura ut och dra joken här. Och då måttar vi bakom mot Rosén. Kan hon komma ut så är det Rosén. Andersson kommer bättre än fram med sin utgångspunkt. Andersson är uppe på platsen då. Jajamän. Men Rosén försöker på insidan nu. Och så får ju där man. Han har kommit fram i täten, Martinsson åker fruktansvärt fort just nu där framme. Hade ju enorma problem under gårdagen med strulande växellåda och har haft det bitvis under dagen också. Jim Jansson på andra platsen och sen på tredje platsen, Andersson på fjärde platsen. Men det handlar om Filip Martinsson just nu. Jim Jansson vill ju gå ut och ta joken här. Kommer väl att kunna behålla den andra platsen. Och sen kommer inte kunna hinna fram. Just det, Jansson kommer ut med en god håll en andra plats. Och sen på tredje platsen. Jansson har på andra platsen försöker att ta i för att kunna käka kapp lite avstånd. Men det är fördel Martinsson helt klart samtidigt som har varit skiftningar. Andersson var uppe på en tredje plats och snurrar om bort sig. Rosén tillbaks på tredje platsen då. Samtidigt som Martinsson tar fram ledningen ut och tar sitt joker. Bra fart. Runda full snyggt där. Tappar lite men nej. Goda marginaler kommer ner till målet. Filip Martinsson ger mål. Platsen för andra platsen. Och ska du se inför tredje platsen. Rosén kommer att ta fjärde platsen. Johansson då. Följt av Klara Andersson.